i badplatsen nu igen. Det är lite svårare än man tror att ta loss dem. Vad är det? Vem har orkat göra det här? Va? Vem har orkat göra det här? Du förresten, jag behöver skriva ner en sak. Du har inte en lapp. Gillar du lappar själv? Nej. Ja, jag lappar. Själv tillsammans med enbart med post-it-lappar. Hej då, vi ses som... Fan är det här? Jävla dag i baka. Ja, men det här går inte att ta bort nu. Fan också. Han kommer bli så upp riktigt ju.